Lektion 1. Håll dig organiserad. Det hjälper verkligen att hålla sig organiserad och inte glömma någonting under våra hektiska dagar. Jag håller helt med. Att ha ett system på plats kan göra en värld av skillnad i vår produktivitet. Ja, jag tycker att det hjälper mycket att hålla listor och använda påminnelser på min telefon. Det är smart. Jag gillar att använda en planerare för att skriva ner viktiga uppgifter och möten. Exakt! Det gör att jag kan visualisera mitt schema och prioritera effektivt. Dessutom minskar det stress eftersom jag vet att jag inte kommer att förbise något viktigt. Absolut! Låt oss dela tips om hur vi båda kan förbättra våra organisationsstrategier. Jag skulle älska det. Tillsammans kan vi motivera varandra att hålla koll på vårt ansvar. Här är en mer organiserad och produktiv livsstil för oss båda. Lektion 2. Kontinuerlig förbättring. Kontinuerlig förbättring av undervisningen är avgörande för att skapa en bättre inlärningsmiljö. Jag håller helt med. Av dessa skäl bör undervisning och lärande komplettera varandra effektivt. Ja, när lärare utvecklar sina metoder gynnar det direkt elevernas upplevelser. Absolut. Innovativa tillvägagångssätt kan engagera eleverna och förbättra deras förståelse. Jag tror att feedback från eleverna också är avgörande för att lärare ska växa. Ja, konstruktiv feedback hjälper lärare att identifiera förbättringsområden. Låt oss diskutera strategier vi kan implementera för att främja denna förbättringscykel. Jag skulle gärna vilja. Att samarbeta om nya idéer kan leda till otroliga förändringar i våra undervisningspraxis. Tillsammans kan vi skapa en positiv inverkan på vårt lärande samhälle. Lektion 3. Skapa projekt. Det är verkligen kreativt. Vad gör du med hantverket du gör? Jag brukar ge dem till vänner och familj eller dekorera mitt hem med dem. Det är en härlig idé. Personliga handgjorda presenter har alltid en speciell touch. Absolut. Det är givande att se andra uppskatta den tid och ansträngning jag lägger på mina skapelser. Jag kan föreställa mig. Hantverk kan också vara ett bra sätt att uttrycka din personlighet och stil. Ja, det gör att jag kan visa upp min kreativitet på ett konkret sätt. Låt oss planera en hantverksdag tillsammans. Det skulle vara kul att dela idéer och tekniker. Jag skulle älska det. Att samarbeta i projekt kan inspirera oss att prova nya saker. Här är att göra vackra saker tillsammans och dela vår kreativitet. Lektion 4. Historiska reflektioner. Han blev mer tillbakadragen och uppträdde mindre ofta år 1817. Det är spännande. Det får dig att undra vilka faktorer som bidrog till hans förändring i beteende. Absolut. Ibland kan personliga utmaningar påverka även de mest begåvade individerna. Jag håller med. Det är viktigt att förstå sammanhanget i deras liv under den tiden. Ja, att utforska deras kamp kan ge värdefull insikt i deras arv. Låt oss fördjupa oss i hans berättelse och se hur dessa erfarenheter formade hans bidrag. Bra idé. Att förstå de svårigheter han mötte kan fördjupa vår uppskattning för hans arbete. Ja, och det påminner oss om att alla har sina egna strider att kämpa. Låt oss hedra hans resa genom att lära oss mer om hans liv och prestationer. Lektion 5. Humanitära insatser. Och osjälviska människor vars ansträngningar har lindrat miljontals människors lidande inspirerar oss verkligen. Absolut.
Deras engagemang för att hjälpa andra är ett bevis på kraften i medkänsla. Ja, det är otroligt hur en persons handlingar kan skapa en ringeffekt av positiv förändring. Jag håller helt med. Vi bör fira och stödja dem som ägnar sina liv åt att tjäna. Låt oss diskutera hur vi kan bidra till humanitära insatser i vårt eget samhälle. Det låter som en underbar idé. Även små åtgärder kan göra stor skillnad. Ja, tillsammans kan vi inspirera andra att gå med oss för att göra en positiv inverkan. Jag ser fram emot att utforska möjligheter att hjälpa dem i nöd. Här för att göra skillnad och stödja de osjälviska individerna bland oss. Lektion 6. Kulinarisk utforskning. Jag skulle gärna prova det pastasåsreceptet. Det låter fantastiskt. Ja, jag tror att det kommer att bli en härlig blandning av smaker som vi kan njuta av tillsammans. Jag kan redan föreställa mig den rika aromen som fyller köket när de lagar mat. Absolut. Att laga mat tillsammans gör det ännu roligare och minnesvärt. Jag tycker att vi ska samla alla ingredienser och ha en rolig matlagningsdag. Bra idé. Det är alltid trevligt att dela upplevelsen och skapa något gott. Ja, att experimentera med nya recept kan leda till överraskande upptäckter. Jag är glad att se hur detta blir. Matlagning är ett så kreativt utlopp. Här är ett kulinariskt äventyr fyllt med skratt och god mat. Lektion 7. Reseplanering. Jag tycker att vi borde planera för vår resa. Jag skulle säga att en vecka borde räcka för att utforska allt vi vill se. Det låter perfekt. En vecka ger oss gott om tid att koppla av och ta in sevärdheterna utan att känna oss rusade. Exakt! Vi kan besöka huvudattraktionerna och fortfarande ha tid för några spontana äventyr längs vägen. Ja, och att ha en vecka gör att vi verkligen kan fördjupa oss i den lokala kulturen. Jag håller med. Låt oss göra en lista över alla platser vi vill besöka och aktiviteter vi vill göra. Bra idé. På så sätt kan vi prioritera och se till att vi får ut det mesta av vår tid. Jag är glad över att planera. Att utforska nya platser tillsammans kommer att vara en sådan glädje. Definitivt. Här är för att skapa oförglömliga minnen från vårt kommande äventyr. Ja, låt oss göra den här resan till en för böckerna. Lektion 8. Fiske och gemenskap. De förlitade sig starkt på fiske till sin mat, vilket formade deras livsstil på ett så anmärkningsvärt sätt. Ja, de bodde i bosatta byar och blev experter på att snida trä från de omgivande träden. Det är fascinerande hur deras färdigheter inom fiske och träbearbetning hjälpte dem att trivas. Absolut. Dessa färdigheter gjorde det möjligt för dem att skapa hållbara samhällen som blomstrade över tiden. Jag älskar hur de använder resurserna runt om för att uppfylla sina behov. Exakt. Deras koppling till naturen var avgörande för både deras överlevnad och kulturella identitet. Låt oss lära oss mer om hur dessa metoder har påverkat modern livsstil. Jag skulle gärna vilja. Att förstå deras historia kan erbjuda värdefulla lärdomar för oss idag. Ja, det är viktigt att uppskatta de traditioner som har format vår värld. Lektion 9. Perfekt boende. Ja, också. Låt oss se till att vi hittar det perfekta stället att bo på för vår resa. Absolut. Ett bekvämt boende kan verkligen förbättra hela upplevelsen. Ja,
Jag föredrar någonstans med bra recensioner och bekväm tillgång till lokala attraktioner. Det är ett smart val. Dessutom är det viktigt att ha ett mysigt rum att koppla av i efter en dag med utforskning. Exakt. Jag tror att vi bör börja titta på alternativ snart för att säkra de bästa erbjudandena. Jag håller med. Det är alltid en bra idé att boka boende i förväg, särskilt under högsäsonger. Låt oss också överväga bekvämligheter som frukost och wifi för att göra vår vistelse roligare. Bra poäng. Dessa extra funktioner kan verkligen öka vår komfort och bekvämlighet. Jag är glad att hitta den perfekta platsen som passar våra bo perfekt. Lektion 10. Luftfartsunderhåll. Reparation är avgörande för alla flygbolag. Inget flygbolag vill ha sina flygplan i hangaren när de kan vara i luften och tjäna pengar. Absolut. Att hålla flygplan i drift är avgörande för att upprätthålla scheman och kundnöjdhet. Ja, stillestånd kan vara kostsamt, både när det gäller pengar och rykte. Jag håller med. Det är därför regelbundet underhåll och snabba reparationer är så viktiga. Exakt! Det säkerställer att flygningarna är säkra och pålitliga för passagerarna. Låt oss diskutera hur flygbolag kan förbättra sina underhållsprocesser för att minimera förseningar. Bra idé. Innovationer inom teknik kan spela en viktig roll på detta område. Ja, och att investera i skickliga tekniker är lika viktigt för kvalitetsreparationer. Tillsammans kan vi utforska lösningar som ökar effektiviteten inom flygindustrin. Lektion 11. Ställa in planer. Jag går bara för säkerhets skull, men jag tycker att det är bättre att vara förberedd. Håller med. Låt oss ställa in ett datum och göra nödvändiga arrangemang i förväg. Ja, planering hjälper till att se till att allt går smidigt och att vi inte missar någonting. Exakt. Att ha en tydlig plan gör det lättare att njuta av upplevelsen. Jag tycker att vi också bör diskutera vad vi vill åstadkomma under denna tid. Det är en bra idé. Att sätta mål kommer att hålla oss fokuserade och motiverade. Låt oss skriva ner våra mål och eventuella specifika aktiviteter vi vill inkludera. Ja, på så sätt kan vi mäta våra framsteg och fira våra prestationer. Jag är upphetsad av detta. Ett välorganiserat tillvägagångssätt kommer att göra det till en minnesvärd upplevelse. Lektion 12. Fotograferingstekniker. Det är imponerande. Redigerar du dina foton eller håller du dem naturliga? Jag brukar redigera dem lite för att förbättra färgerna och belysningen, men jag föredrar ett naturligt utseende. Jag förstår helt. Det är trevligt att behålla äktheten av det fångade ögonblicket. Exakt. Jag vill att mina bilder ska återspegla den sanna skönheten i det jag upplevde. Redigering kan vara ett bra verktyg, men det är viktigt att inte överdriva det. Ja, att hitta den balansen är avgörande för att behålla kärnan i originalbilden. Jag tror att ditt tillvägagångssätt gör att din fotografering känns mer äkta och relatabel. Tack. Jag tycker om att dela mitt perspektiv genom min lins på ett naturligt sätt. Låt oss planera en fotograferingsdag snart. Jag skulle gärna lära mig några av dina tekniker. Lektion 13. Flygforskning. När du bokar en flygning är det värt att kontrollera både flygbolagets webbplats och andra aggregatorer. Absolut. Att jämföra priser kan hjälpa dig att hitta de bästa erbjudandena. Ja, och ibland erbjuder flygbolag exklusiva rabatter som du inte hittar någon annanstans.
Det är sant. Det lönar sig att göra lite forskning innan man fattar ett slutgiltigt beslut. Dessutom kan läsning av recensioner ge inblick i flygbolagets servicekvalitet. Definitivt. Att veta vad du kan förvänta dig kan förbättra den totala reseupplevelsen. Har du någonsin hittat en hel del genom att använda en aggregator? Ja, jag sparade en gång ett betydande belopp på en tur-returbiljett genom att jämföra alternativ. Det är imponerande. Låt oss ha det i åtanke för våra framtida reseplaner. Lektion 14. Karriärambitioner. En tandläkare fixar tänder, vilket är ett så viktigt jobb i vårt samhälle. Absolut. Tandhälsa är avgörande för det allmänna välbefinnandet och självförtroendet. Om du är bra på att argumentera kan du till och med överväga en karriär inom juridik. Det är intressant. Advokater måste vara övertygande och artikulerade i sina argument. Ja, de spelar en viktig roll för att förespråka kundernas rättigheter. Det är fascinerande hur olika färdigheter kan leda till olika karriärsvägar. Exakt! Det är viktigt att utforska våra intressen och styrkor för att hitta rätt passform. Jag håller med. Låt oss fortsätta diskutera våra mål och ambitioner. Det är inspirerande. Ja, att stödja varandra på våra resor är det som gör det hela värt. Lektion 15. Irländska rötter. När jag tänkte på Irland tänker jag på var min familj kom ifrån för många år sedan. Det är en så vacker koppling att ha. Irland är rikt på historia och kultur. Ja, mina förfäder stod inför många utmaningar, men de odlade också en stark känsla av gemenskap. Det är fantastiskt hur dessa rötter kan forma vår identitet idag. Absolut. Jag känner en känsla av stolthet när jag vet att en del av mitt arv kommer från en så livlig plats. Har du någonsin funderat på att besöka Irland för att utforska din familjs historia? Jag skulle gärna vilja. Att gå på samma gator som mina förfäder skulle vara en meningsfull upplevelse. Ja, och du kan lära dig så mycket om din familjs traditioner och berättelser. Definitivt. Det skulle vara som att koppla det förflutna till nuet på ett så djupt sätt. Lektion 16. Hitta väsentligheter. Förlåt, jag lämnade min hemma idag. Jag hade så bråttom i morse. Det händer oss alla ibland. Vad sägs om att hitta en närliggande butik för att ta det du behöver? Det är en bra idé. Jag uppskattar din hjälp. Det är alltid trevligt att ha en reservplan. Självklart. Det finns en närbutik bara några kvarter bort. Vi kan kolla in det. Perfekt. Jag kommer att kunna plocka upp några väsentligheter och känna mig mer förberedd för dagen. Dessutom är det en bra ursäkt att sträcka benen och njuta av en liten promenad tillsammans. Ja, jag tycker alltid om en förändring av landskapet, särskilt när det handlar om lite äventyr. Exakt. Och vem vet, vi kan upptäcka något intressant på vägen. Jag ser fram emot det. Låt oss gå ut och se vad vi hittar. Lektion 17. Exotiska frukter. Vissa frukter är mer exotiska än andra som drakfrukt och stjärnfrukt för att bara nämna några. Absolut. Dessa unika smaker och livfulla färger kan verkligen locka vem som helst att prova dem. Och varje exotisk frukt har sin egen uppsättning hälsofördelar, vilket gör dem ännu mer tilltalande. Ja, jag älskar hur de kan lägga till en rolig twist till våra vanliga fruktsallader eller smoothies.
Har du någonsin provat en litchi? Det söta och blommiga smak är helt enkelt förtjusande. Jag har. Det är som en explosion av smak i munnen. Så uppfriskande och annorlunda. Jag tycker att vi borde utforska en lokal marknad för att hitta några av dessa exotiska frukter. Det är en bra idé. Det ska bli kul att upptäcka nya smaker tillsammans. Låt oss göra en dag av det och se vilka andra överraskningar vi kan hitta där. Lektion 18. Tomatgenerositet. Vi har så många tomater från vår trädgård att vi alltid ger några till våra grannar. Det är en sådan härlig gest. Att dela hemodlade produkter kan verkligen stärka samhällsbanden. Exakt. Det trevligaste blir glädjen över trädgårdsarbete och frukterna av vårt arbete. Dessutom smakar färska tomater så mycket bättre än butiksköpta. Det är en riktig gåva. Jag håller med. Det är något speciellt med att njuta av mat som odlas med omsorg. Har du någonsin funderat på att starta en liten trädgårdsklubb i grannskapet? Det är en fantastisk idé. Det skulle uppmuntra andra att odla sina egna grönsaker också. Och vi kunde dela tips och recept, vilket gör det till en rolig och lärorik upplevelse. Ja. Låt oss prata med våra grannar och se om de är intresserade av att gå med oss. Lektion 19. Fitnessmål. Jag kommer definitivt att prova det. Det låter som ett användbart tillvägagångssätt för att hålla sig ifrån. Vad sägs om din målvikt? Har du gjort några framsteg mot det nyligen? Det har jag faktiskt. Jag har varit mer konsekvent med mina träningspass och hälsosam kost. Det är fantastiskt att höra. Framsteg tar tid, men varje steg räknas mot målet. Absolut. Jag har upptäckt att spårning av mina måltider hjälper mig att hålla mig ansvarig. Det är smart. Det är fantastiskt hur att vara medveten om vad vi äter kan leda till positiva förändringar. Ja, och jag känner mig mer motiverad när jag ser resultaten av mina ansträngningar. Att behålla den motivationen är nyckeln. Vad är ditt nästa steg i din fitnessresa? Jag tror att jag ska prova en ny träningskurs för att hålla saker spännande och utmanande. Lektion 20. Karriäralternativ. Det finns så många jobb att göra. Kanske kan du fixa datorer eller arbeta inom ett teknikområde. Det är ett bra förslag. Tekniken utvecklas ständigt och det finns en hög efterfrågan på dessa färdigheter. Plus att arbeta inom teknik kan vara mycket givande, både kreativt och ekonomiskt. Absolut. Jag älskar idén att lösa problem och hjälpa andra med tekniska problem. Och många tekniska jobb erbjuder flexibla arbetsvillkor, vilket är ett stort plus. Ja, jag uppskattar förmågan att arbeta hemifrån eller ha flexibla timmar. Har du funderat på att ta några kurser för att förbättra dina färdigheter inom detta område? Jag tittar faktiskt på några onlinekurser som kan hjälpa mig att komma igång. Det låter som ett stort steg framåt. Låt oss hålla varandra motiverade när vi utforskar våra alternativ. Lektion 21. Nyårslöften. Folk pratar om nyårslöften varje år, men jag bryr mig inte om att göra resolutioner själv. Verkligen. Jag tycker att det är intressant. Många ser det nya året som en nystart för att sätta mål. Ja, men ändå tror att förändring kan ske när som helst, inte bara i början av ett nytt år. Det är en giltig poäng. Vissa människor kan känna sig pressade att fatta resolutioner, men de kan sätta mål när de väljer. Exakt. För mig handlar det mer om att göra kontinuerliga förbättringar istället för att vänta på ett specifikt datum. Jag kan se hur det kan kännas mer naturligt,
Det möjliggör flexibilitet i personlig tillväxt. Ja, och det är viktigt att inse att framsteg ofta är en gradvis process snarare än en plötslig förändring. Absolut. Att fira små prestationer under hela året kan vara lika givande som alla nyårslöften. I slutändan handlar det om att hitta det som fungerar bäst för dig och din resa mot självförbättring. Lektion 22. Möt superhjältar. Han sa att han ville träffa superhjältarna, som jag tyckte var ganska förtjusande och underhållande. Det är bedårande. Barn har ofta sådana fantasifulla idéer om hjältar och deras äventyr. Och min far sa till honom att han kan träffa några superhjältar vid den kommande komiska konventionen. Det låter som en fantastisk händelse. Konventioner är bra för fans att få kontakt med sina favoritkaraktärer. Exakt! Det är en underbar möjlighet för barn att engagera sig i sina passioner och träffa likasinnade människor. Plus, att se deras favoritkaraktärer väckas till liv kan vara en magisk upplevelse för dem. Absolut! Det främjar en känsla av gemenskap och spänning bland fans i alla åldrar. I slutändan skapar stunder som dessa varaktiga minnen och inspirerar kreativitet hos unga sinnen. Ja, och vem vet, kanske en dag blir han en superhjälte själv. Lektion 23. Verkliga shower. Min mamma gillar shower om verkliga situationer. Hon tycker om att titta på nyheterna för att hålla sig informerad. Det är intressant. Många uppskattar verkliga berättelser eftersom de kan vara så relatabla och engagerande. Ja, och att se verkliga händelser utvecklas kan ge en djupare förståelse för världen omkring oss. Absolut. Det utlöser ofta viktiga samtal om aktuella händelser och sociala frågor. Exakt! Min mamma anser att det är viktigt att vara medveten om vad som händer lokalt och globalt. Jag håller med. Att hålla oss informerade ger oss möjlighet att fatta bättre beslut som medborgare i våra samhällen. Dessutom kan det inspirera oss att vidta åtgärder i frågor som är viktiga för oss. I slutändan, att vara ansluten till verkliga situationer hjälper oss att känna empati med andra och främjar en känsla av gemenskap. Ja, och det uppmuntrar oss att vara mer aktiva deltagare i den värld vi lever i. Lektion 24. Att växa tillsammans. Det är fantastiskt. Jag hoppas att jag en dag kan odla något liknande också. Det låter otroligt givande. Ja, att vårda växter kan vara en så uppfyllande upplevelse som ansluter oss till naturen på ett unikt sätt. Exakt. Det handlar inte bara om slutresultatet. Processen att se dem växa är så tillfredsställande. Absolut. Trädgårdsskötsel är tålamod och omsorg, som är värdefulla färdigheter i alla aspekter av livet. Och det är spännande att tänka på möjligheterna från blommor till grönsaker och allt däremellan. Ja, varje växt har sina egna behov och egenheter, vilket gör den till en underbar inlärningsupplevelse. I slutändan handlar det om att odla något mer än bara växterna. Det handlar också om personlig tillväxt. Definitivt. Det främjar en känsla av prestation och ansvar som kan vara mycket berikande. Ja, och jag ser fram emot den dagen då jag kan uppleva den glädjen från första hand. Lektion 25. Friskluftsutflykt. Vill du följa med? Jag är på väg ut för lite frisk luft. Visst, jag skulle behöva lite frisk luft. Det var ett tag sedan jag var ute.
Det är jättebra. Lite tid utomhus kan verkligen hjälpa till att rensa ditt sinne och lyfta ditt humör. Absolut. Jag känner mig mer energisk och uppfriskad efter att ha tillbringat tid i naturen. Exakt. Låt oss ta en trevlig promenad och njuta av landskapet runt oss. Jag älskar den idén. Det är ett perfekt sätt att varva ner och undkomma den dagliga rutinen. Visst. Dessutom är det alltid trevligt att ha gott sällskap med du njuter av naturen. Jag kunde inte hålla mig mer. Låt oss få ut det mesta av den här tiden tillsammans i frisk luft. Jag ser fram emot det. Det kommer bli en härlig utflykt. Lektion 26. Karriärreflektioner. De första åren av min yrkeskarriär var otydliga, men jag lärde mig så mycket under den tiden. Jag kan relatera. De tidiga åren kan vara utmanande när du räknar ut din väg. Exakt. Det tog tid att få förtroende och hitta mitt fotspår i branschen. Jag tror att dessa erfarenheter är avgörande för tillväxt, även om de inte verkar imponerande vid den tiden. Absolut. De formar vem vi är och förbereder oss för framtida utmaningar. Jag håller med. Varje upplevelse, bra eller dålig, bidrar till vår personliga och professionella utveckling. Ja, och jag är tacksam för lärdomarna. De har gjort mig starkare. Det är inspirerande att höra hur du har vuxit genom din resa. Tack! Jag tror att uthållighet är nyckeln till framgång. Lektion 27. Vägbeskrivning. Det är jättebra. Kan du ge mig vägbeskrivning, snälla? Visst, när du lämnar hotellet, gå rakt fram i 2 kvarter. Perfekt. Jag ska hålla det i åtanke. Det låter lätt att följa. Ja, det är en enkel väg, så du borde inte ha några problem. Jag uppskattar hjälpen. Det är alltid trevligt att ha en lokal guide för vägbeskrivning. Självklart. När du når huvudgatan ser du parkens ingång till vänster. Jättebra. Jag ser fram emot att utforska parken och njuta av landskapet. Jag är säker på att du kommer att älska det. Parken är vacker, särskilt den här tiden på året. Tack igen för anvisningarna. Jag ska se till att ha några bilder att dela. Lektion 28. Områdesmätningar. Området är 300 kvadratmillimeter. Det är en exakt mätning. Ja, och alternativt kan vi överväga basdimensionerna för tydlighet. Det är en bra idé. Att förstå basen kan hjälpa till att visualisera den totala storleken. Absolut. Det är viktigt att ha båda perspektiven när man diskuterar mätningar. Jag har funnit att tydliga mätningar är avgörande för framgångsrika projekt. Ja, särskilt när det gäller att planera och utföra mönster exakt. Låt oss se till att vi dubbelkontrollerar våra beräkningar för att undvika misstag. Definitivt. Noggrannhet är nyckeln till att uppnå önskade resultat. Jag ser fram emot att arbeta med detta projekt med dig. Lektion 29. Väderberedskap. Det stabiliseras snart, men tills dess kommer jag att hålla mitt paraply till hands för säkerhets skull. Det är ett smart drag. Vädret kan vara oförutsägbart, och det är bättre att vara förberedd. Absolut. Jag har lärt mig att ha ett paraply kan rädda dagen under plötsliga duschar. Ja, och det är alltid krångel att fastna i regnet utan något skydd. Exakt. Jag föredrar att njuta av mina utflykter utan att oroa mig för att bli våt.
Låt oss också kontrollera prognosen regelbundet för att hålla oss informerade om eventuella förändringar. Bra idé. Att veta vädret hjälper oss att planera våra aktiviteter bättre. Ja, och det kommer att säkerställa att vi har en fantastisk tid oavsett förhållanden. Här är det dags att hålla sig torr och njuta av våra äventyr tillsammans. Lektion 30. Appar för språkinlärning. Vi bör också leta efter språkinlärningsappar på våra telefoner för att förbättra våra färdigheter. Det är en lysande idé. Att använda appar kan göra lärandet mer interaktivt och roligt. Ja, och de ger ofta övningar som hjälper till att förstärka det vi lär oss. Exakt. Dessutom tillåter många av dem oss att öva på att tala och lyssna. Jag älskar hur tillgängligt språkinlärning har blivit genom teknik. Absolut. Vi kan träna när som helst och var som helst, vilket är superbekvämt. Låt oss göra en lista över de appar vi vill prova och se vilken som passar oss bäst. Bra plan. Att utforska olika alternativ hjälper oss att hitta den perfekta passformen. Jag är glad att börja denna språkresa tillsammans. Lektion 31. Resehöjdpunkter. Frankrike. Det är jättebra. Vilka var några av höjdpunkterna på din resa? En av de mest minnesvärda upplevelserna var att besöka Eiffeltornet. Det låter fantastiskt. Jag har alltid velat se det personligen. Det är verkligen hisnande, särskilt när du ser det upplyst på natten. Jag kan bara föreställa mig hur vackert det måste vara. Vad mer tyckte du om? Jag älskade också att utforska de charmiga gatorna i Montmartre. Konsten och kulturen var inspirerande. Ja, det området är känt för sin livliga atmosfär och konstnärliga historia. Absolut. Jag tog så många bilder och blöt i de kreativa vibbarna. Låt oss planera en resa till Frankrike tillsammans. Jag skulle gärna uppleva allt med dig. Lektion 32. Feedback om prissättning. Vad tyckte de om vår prissättning? De tyckte att det var konkurrenskraftigt jämfört med liknande produkter på marknaden, vilket är uppmuntrande. Det är fantastiskt att höra. Det är alltid lugnande att veta att vi erbjuder värde till våra kunder. Absolut. Feedbacken hjälper oss att förstå var vi står i branschen. Ja, och det är viktigt att hålla sig informerad om konkurrenter för att förbli relevant. Jag håller med. Vi bör kontinuerligt utvärdera våra prissättningsstrategier för att säkerställa att de överensstämmer med kundernas förväntningar. Jag måste också samla in mer feedback för att se om det finns områden för förbättring. Bra idé. Ju fler insikter vi har, desto bättre kan vi skräddarsy våra erbjudanden. Här är för att behålla vår konkurrensfördel samtidigt som vi levererar kvalitetsprodukter. Lektion 33. Vikten av kunskap. Du vet, frihet blomstrar verkligen när vi prioriterar att vända barns hjärtan mot kunskap och karaktär. Det är en djup tanke. Att vårda en kärlek till lärande i unga sinnen är avgörande för en ljusare framtid. Fri utbildning främjar faktiskt kritiskt tänkande och empati som då är avgörande i dagens värld. Absolut, och att införa starka värderingar hos barn hjälper dem att växa till ansvarsfulla vuxna som kan bidra positivt till samhället. Ja, det är ett kollektivt ansvar att se till att nästa generation är utrustad för att möta utmaningar direkt. Och det handlar inte bara om akademiker. Karaktärsutveckling spelar en viktig roll för att forma deras interaktioner med andra. Exakt, när barn lär sig att värdera integritet och vänlighet blir de mer medkännande ledare i framtiden.
I slutändan, genom att fokusera på kunskap och karaktär, skapar vi en grund för varaktig frihet och framsteg. Väl sagt. Det handlar om att bygga ett samhälle som trivs med ömsesidig respekt och förståelse. Lektion 34. Tidig framgång i sport. Det är fascinerande hur vissa idrottare uppnår anmärkningsvärd framgång i så ung ålder. Det är verkligen inspirerande. Visste du till exempel att Borg vann Wimbledon när han bara var 19 år gammal? Ja, det är otroligt. Hans tidiga triumfer satte scenen för en legendarisk karriär inom tennis. Det visar att med talang, beslutsamhet och hårt arbete kan unga idrottare nå extraordinära höjder. Absolut. Och hans resa illustrerar att rätt stöd och träning kan göra hela skillnaden. Ja, och det är viktigt att erkänna de uppoffringar som unga idrottare gör för att förfölja sina drömmar. Att balansera utbildning och utbildning kan faktiskt vara ganska utmanande, men många lyckas utmärka sig i båda. Det är ett bevis på deras engagemang och passion för sporten, vilket ofta motiverar andra att följa i deras fotspår. I slutändan kan tidig framgång inspirera framtida generationer att sträva efter storhet i sina egna ansträngningar.